valde att förlänga för den här säsongen och kommer med boll här. Hittar ner på djupet mot Sjösten. Sjösten, vad går den bollen då? Det går utanför stolpen. Kan den rensa undan. BP håller i greppet här då. Sjösten försöker hitta centralt och gör, men också familjens skott blockeras. Nya chanser kommer här och utanför. Guerriero centralt. Åh, titta på den här nicken! Den sitter! Daniela Famili 1-0 BP. Vad det laddat vänsterbössan där. Famili. Åh, titta, den där är bra till Lindström. Åh, räddningen från Järn. Returen då. Den sitter 2-0 BP. Och den här... Här är farligt. Här kommer Egeris. Egeris har också skottet utanför. Inte för tajt för Nyström. Man kan behålla spelarna i spel. Johansson. Ladda bössan. Skjuter över. Den där är inte alls dum. Egeris. Åh, Kos med en viktig räddning. Returen.